Vad tog du vägen? Jag vet inte. Okej. Kanske... Vad håller du på? Det står där. Va? Det står här. Det... Ja. Gå. Sanslöst. Den är osynlig. Nej. Den är inte osynlig. Den döljer sig själv som en kameleont. Den här saken, den är ingen maskin alltså. Den här lever. Den tänker. Och vet vilka som är dens vänner. Coolt!